Jag heter Sofia och nu är vi här. Vi leker och lär. Och ett, två. Och ett, två, tre, fyra. Ja men hej på er. Här sitter jag och värmer upp lite grann. Har ni tänkt på att rösten kan låta på så många olika sätt? Ja, det tänkte jag att jag och barnen tillsammans ska utforska. Och förutom att sjunga så kommer vi dansa och röra oss en massa till musik. Och det som är så bra med allt det här, ja, det är att man får en massa annat på köpet. För man övar sin språkutveckling, sin motorik, man övar olika begrepp, sin koordination och sin fantasi. Så jag hoppas vi ses i Sjung ut med Sofia. Hoppa upp och ner som en boll, vinka till en kompis, dansa rock'n'roll. Gå på lina, håll upp ditt paraply, balansera och bli en staty.